Välkommen Björn Ferry. Ja, tack. En folköl med Björn idag. Skål. Ja, cheers. Får vi se vad det blir. Jo, här är det så här att vi är på en liten paus från Let Me Know-podden här idag. Och ska prata lite med Björn. Och varför ska vi prata med Björn, tänker ni? Om man tittar på Wikipedia, så jag googlar här, då står det: han tog sin första världscupseger 2008 i Antholz. Han har vunnit 4 VM-medaljer, OS-guld i jaktstart och OS-brons i stafett vid OS 2010. Det är inte så mycket musik egentligen. Men du gillar musik, va? Ja. Alltså jag såg en grej, anledningen till att jag kom på att jag måste prata lite med Björn, det var att jag såg en grej på din nya podd där. Ja, den där. Ja, det är du som har gjort loggan, Daniel. Ferry frågar. Ferry frågar. Den nya superduper-podden. Ja, den är bra. Den är riktigt bra. Djupa samtal. Är det det? Det tycker jag. Ja, jag pratar egentligen bara med folk. Jag vill lära mig av de som vet mer. Ja, men det var en fin inställning att vilja utvecklas. Jag är ju magister, så jag gillar alltid det där med att man ska lära sig mer och försöka utveckla sin potential. Så det är kul. Det är verkligen olika gäster du har haft. Det är bloddoping, tror jag. Så har det varit några skidskyttar. Och så den som stack ut mest, det var någonting om en 3-tårig hackspett. Ja. Om det fortsätter, det kommer att vara lite varierande tema. Men konditionsidrott, skog och skogsbruk och biologisk mångfald och framtidsfrågor, det är nog de 3 huvudområdena, gissar jag nu. Men jag ser ju i kommentarerna har de lite önskegäster, de här som lyssnar. Gunde Svan, kan du inte blanda Gunde Svan? Jo. Du har varit med hans Fångarna på fortet. Jo, 3 gånger. 3 gånger. Och du har slagit i blodet någon gång, tror jag. Jajamän. Nej, men han har ju både skogsintresset och så har vi konditionsidrotten gemensamt. Så att han kan nog vara en gäst. Men om jag ska hålla på i 10 år och ett avsnitt i veckan, så är det ju ändå 500 gäster. Så att han kan ju komma någon gång. Fast du har ju sagt lite så här, lite 21 avsnitt i alla fall. Det är inte så mycket. Ja, då ska jag utvärdera. Ja, men utvärdera. Du får inte sluta efter 21. Då är ju precis nybörjat. Let Me Know-podden. Hur många är vi uppe i? 300 kanske. Ja, det är så. Kiss FAQ som brukar vara med. Det brukar vi köra en gång i veckan. Live. Ja. Det är ganska kul att få lite. Den också flera hundra. Den är uppe i 600, tror jag. Ja. Men då är det också. Finns det några andra Kiss-poddar som är större? I Sverige är ju Let Me Know-podden störst. Det finns ju inte så mycket marknad kanske för det. Det är ju en ganska liten del av Jo, men det är ändå någon som ska tränga igenom och bli den som är den podden. Och då krävs det någonting. Ja, den är ju ledande. Men om vi säger den amerikanska som är med, där finns ju många. Men det är ju ändå mellan 5 och 10 000 när det går som bäst. Sen kan det vara down-perioder, lite beror på. Och nu när Kiss är lite dvala så är det lite sämre siffror. Men det finns ju folk som gillar att lyssna på det. Det är ju som spännande. Du kommer märka det också. Man får ju då välja, ska jag läsa kommentarerna eller inte? För det kan ju vara... Jag noterar lite grann, jag såg, du gjorde den här Twisted Sister, jag vet inte vad jag sa, han gjorde ju en jättefin Twisted Sister-tolkning. Och Twisted Sister, vet ju ni, på Let Me Know, är ju just den här skivan Stay Hungry, en av mina absoluta favoriter. Björn körde en version på We're Not Gonna Take It. Den var ju jättefin. Men du har sett den där som Dee Snider gjort, den akustiska? Ja, exakt. Ja. Jag var ju inspirerad av den. Ja, jag förstod. Alltså en långsammare version. Och sen har jag bara akustiska gitarrer. Jag har en gitarr också, men om man ska spela någonting själv så blir det ju som akustiskt. Och jag tycker jag alltid gillar den oavsett format. Vad är det gäller den låten?
För den är ju ganska simpel. Det är liksom en barn... Det är ju simpla ackord, lite barnramsar. Det. På 80-talet gjorde ju helt apropå en tolkning av den här låten som hette Sverige är fantastiskt. Eller hur? Den kommer ju. Så det är ju någonting med melodin som är väldigt mysig. Ja, men jag gillar alltså enkla melodier. Det behöver inte alls vara avancerat. Men det som är något teman är nu när jag ska vara med här, jag tänkte, vad är det med musik och vad är det jag gillar och allt sånt där. Så är det som att det är någonting med frihet i min starkaste värdering. Jag har aldrig varit anställd, jag håller på med idrott. Jag har alltid som styrt, varit chef för mitt eget liv. Och When It Can Take It är ju som en kampsång för att välj din egen väg, följ dina egna drömmar. Liksom. Skit i vad de där vuxna säger, utan kör på. Och det har jag som... Jag brukar tänka på den där skivan, tycker jag är så jättebra. Men jag tycker ju kanske att det finns 5 låtar som är bättre än When It Can Take It på den skivan. Jag vet inte, du kanske inte har lyssnat så mycket på skivan. Ja. Nej. Det ska jag inte säga. Men du har ju den andra hitten också. Ja, I Wanna Rock. Ja. Den är ju lite grann i samma ton. Ja, den gillar jag också. Alltså versen gillar jag. Ja, och där man gör vad man vill. Liksom. Ja. Vad ska du göra med det? Det är ju i videon. What are you gonna do with your life? I wanna rock. Men det är ganska kul. Har du sett den där Black and White med Michael Jackson som han gjorde långt senare? Nej. Down there if you're black. Där har han ju helt rippat av inledningen till I Wanna Rock. Där med What are you gonna do with your life? Fast med den här killen från Home Alone i rollen som den här med som spelar högt. Helt total rip-off. Jag vet inte hur de kunde få till det. Men men den skivan är ju jättebra. Ni där ute som lyssnar, det finns ju en bra podd på Let Me Know som handlar om när vi pratar om andra banden, Kiss, en serie som heter Two Timer. Där finns ett jättebra avsnitt om Stay Hungry. Suverän skiva. Och de slog igenom som attan här i Sverige 84. Men jag tänkte när jag läste om dina OS-medaljer här, Björn. Som jag kommer ihåg så vann du bara en OS-medalj. Men sen minns jag ibland, det fanns ju någon klassisk intervju. Det kanske går att leta reda där på SVT. Du blev 4 eller 5 eller något där. Och så blev du intervjuad och så sa de så här, ja det var ju synd liksom att du... Det känns det blir 4 nu på EM. Och då vad var det du sa då? Att de ska ju pissa också. Och då undrar jag, är det de som de har fällt och du har fått medaljerna sen? Eller Nej. Det var inte det. Nej. Det hade ju varit jävligt coolt. Ja, ja då hade det varit. Men det är någon annan som fick pissa och som de satt dit eller? Ja, det kan man säga. För de där medaljerna kom långt senare va? Ja, det är alltså vi fick dem nu i vintras. Alltså för stafettmedaljen från OS i Vancouver 2010. Så det är 16 år. Men det är de där vågiga, snygga tunga. Häftigt. Men nu när vi ska försöka sikta in oss lite grann på musik idag i den här pausen som vi har. Och så. Ja, vi kan ju säga vi är ju hemma i mitt vardagsrum här. Björn gled in precis här. Och... Du måste ha städat. Vad menar du att jag brukar inte ha städat? Eller? Nej, men Daniel Westman, du är en bohem. Ja, man har ju fru. Men i alla fall. Jag tänkte lite grann på det här. Om vi ska backa bandet ordentligt. Och så tänker vi. Men när jag såg den här versionen av Twisted Sister. Den var ju alltså riktigt. Jag måste säga den var riktigt bra. Du tyckte? Bra på sång. riktigt? Ja, bra sång. Sen gillar jag tänkte på. Det har inte jag tänkt på. Hur du dämpar strängarna. Det var ju skitsmart när man kör. Och så kör du så här. Med lillfingret. Ja. Det har jag aldrig gjort. Jag har gjort något annat. Alltså. Men det var ju supersmart. Ja, det är väl enklast. Annars kan du ju dämpa både där eller? Ja. Men jag såg den nu. Den var ju snygg. Sen var ju bra spelat och bra sjunget och en bra låt. Men då undrar man ju lite grann. Hur lärde du dig spela instrument? Du som har tränat så mycket. Hur kunde ni göra med annat? Jo, men alltså, jag är ändå uppvuxen med musik. Farsan och bröderna har ju spelat i storband. Och man är uppvuxen med att man ska försöka sova till att de övar trumpetskalorna där nere i källaren. Så att det är som, jag är uppvuxen med det. Och jag började också spela trumpet. Men sen är jag ganska fort så revolterad då. Frihetstanken igen. Jag ska inte spela något jävla storband i Storuman. Ingen ska säga åt mig vad jag ska göra. Så jag började spela trummor. Ja. Högt också. Låter mycket. Ja, det lever om man gör det själv. Spelar med fröken Annika i musikskolan några år. Men jag var aldrig med i någon grupp eller i någon sån här skolorkester. Nej. Aldrig varit med i någonting sånt. Så du lärde liksom olika fills och... Nej, men lite olika rytmer. Ja, så här. Hur länge gick du i det då? Ja, från mellanstadiet. Så kanske 4, 5, 6, 7. Och sen blev det av en slump. Efter Lucia i 8.
då kommer du och brorsan och så kom vi på att nu jävla drar vi igång ett rockband där med en akustisk gitarr och på trummor. Det var ju så det började. Ja, du hade inte spelat någon Ingen gitarr, ingenting, men vi hade trumsetet och sen en akustisk gitarr. Hur gammal var du då? Du var ändå rätt gammal. 8. Du var 8. Ja. Då är det rätt lätt för att lära dig instrument, eller var du envis där också? Du satt och gnugga tills du kunde. Ja, men trummor, även trumpeten så var det som att, men det mesta har gått ganska lätt. Alltså jag har inte hållit på så jävla mycket med det. Men... Jag vet, du pratade om det här med skidskytte. Du var ju längdåkare från början. Ja. Men sen tror jag du gjorde lumpen och så insåg du, fan, jag skjuter mycket bättre än alla andra. Jag har nog en talang för det. Så du kanske har lite lätt för de här... Ja. Jag vet inte, fin motorik och någonting där som... Jo, men att det ofta att det går ganska fort att komma till någon form av nivå. För annars är det som med träning kan man komma jävligt långt oavsett vad det är. Men att det, men som med skyttet eller även som med musiken. För gitarrer, när man börjar spela det, då är det som att de flesta fastnar ju på efter ett ackord eller 2, att det är för svårt att hålla fingrarna. Men, och jag vet, har man lärt jag sig. brukar ju undervisa musik på skolan. Det kan vara ganska besvärligt. Det låter fel, säger eleven. Ja, men du kanske måste göra fler än en gång. Så kanske det blir bättre. De har lite, men det är man får ju förklara det för barn att för att du ska bli bra på det här så måste du liksom misslyckas några gånger. Du måste träna, du måste tillåta lite tid innan det blir bra. Det är ju samma sak om de ska lära sig länderna i världen eller engelsk grammatik eller skriva snyggt. Du måste ju repetera och öva. Och det upplever jag att många kids har lite svårt att förstå. Så det måste man också lära dem. Ja. Men det ska jag säga, jag har inte varit så idog. Men om man ska någonting som jag tror att jag har lätt för så är att jag hör när det är fel. Precis som när jag skriver, så även om jag inte kunde skrivreglerna eller någonting så ser jag när det är fel. Och jag ser när det ser bra ut. Ja. När det går att läsa så är det bra. Mm. När det låter bra så är det rätt. Men en del hör ju inte så bra, då måste man nästan... Men det blåsinstrument går inte att spela man inte hör. Det går inte att sjunga man inte hör. Nej. Piano är ju mer att du ska trycka på rätt tangenter. Det kanske man inte behöver höra jättebra för att det ska bli rätt. Eftersom men du spelar piano också? Jo. Bara så här 3-fingersackord. Så trummor och gitarr och piano. Och bas är som samma som gitarr minus 2 strängar. Så du har som en musikalisk grund där. Men då tänkte jag lite grann när du började spela de här instrumenten. Säg några låtar som du lärde dig. Alltså, för jag vet när jag började spela då hade man ju några låtar där som man gillade i början. Och tänkte den där vill jag lära mig. När man inte har gått i musikskola så spelar man ju bara det man tyckte var kul. Och det tror jag kunde vara en nyckel till att man hade som någon passion där. Att det var roligt varje gång. Det var inte bara, måste jag öva. Men det var ju kul. Bara, det lät det nästan som, nu är jag nära. Hade du någon sån där låt i början som... Om du tänker på gitarr eller så? Ja, jag tänkte mest gitarr. Ja, det var våra egna hits. Hit him hard och sånt där. Så det blir så väldigt basic. Men jag har ändå köpt det att det ska vara så enkelt. Kommer du ihåg hur de gick? Och likadant även som egentligen riffet i Smoke on the Water. För då räcker det med ett finger. Det är 2 strängar i ett finger och då är det bara att höra. Och sen insåg man att man skulle spela på de 2 mittersta strängarna. Ja, det var då. Annars ska du spela på en sträng. Ja. Men om man drar på där det ska spelas så då låter det lite coolt. Sen är det ju Smoke on the Water. Jävligt coolt riff, men låter så bra. Det är jag tycker inte. Alltså, ja, men jag tycker ändå om du då...
Ja, jag tycker den har något som är så oerhört. Okej, riffet i sig. Vad är det som händer? Magin händer när du lägger till basen. Och då ska jag kunna spela det en timme i sträck bara. Så här. Ja, samma sak. Och det räcker med bara det. Ja, det är ju någonting med Smoke on the Water, för när jag... Om du lägger på, om du har riffet. Men så lägger till... Och då är det bara... Helt plötsligt är det musik. För bara trummor är ju som meningslöst, som jag hade hållit på med. Och gitarr, ja men det går ju som att göra musik av. Men om du har både bas och gitarr, eller gitarr och sång, det är som att det ska vara två saker, att det ska som bli någonting. Ja, det är det där man skulle vilja göra med kidsen mycket nu för tiden. Alltså, någon kan säga, jag kan så mycket, men spela ihop några stycken. För då, det är då det blir riktigt häftigt. Men då måste du bryta ner till något väldigt enkelt, för annars går det inte. Nej. Jag minns 2019 gick en musikutbildning i Växjö på universitetet där. Och så första dagen, då var det så här liksom, ja, om 3 dagar, vi kommer dela in i grupper, 4 i varje grupp. Då ska ni spela upp 4 låtar. Du ska spela bas 1, gitarr 1, sjunga 1 och piano 1. Ni får välja själv vilka låtar ni kör. Varsågod. Wow! Och jag var ju den enda norr om Stockholm med, så det var ju de hade ju ofta, hade ju hållit på med som musiklärare många, så där någon spelade i ett band som hade varit turnera i Japan och liksom allt möjligt. Ja, och då minns jag det där jag började med enkelt är bra, för då var det en kille där som var väldigt sofistikerad, han hade gjort många plattor och sådär. Ja, jag vill sjunga den här låten och den var ju skitavancerad, ingen hade ju hört den eller någonting. Och så tänkte han bara på sig själv, ja men Daniel, du får ju ta piano, jag är inte något bra på piano. Ja, men då ska du kör lite fiss och lite biss och lite piss och lite piss. Men hur fan har jag tänkt, vi gnuggar ju på det där. Alla kände att det här kommer ju aldrig att gå. Men då var det en som sa, vi gör det enkelt. Det blir bättre. Och så körde vi en Jolene. 4 ackord. Det är skitbra. Den gick ju bra. Då kunde man köra sina 4 ackord fast man inte kunde spela piano. Bra. Nej, så enkelt. Avancerat är ju inte lika med bra. Nej, och ska man hooka upp någon i att lära sig spela, ja men det är sån här Tom Dooley, 2 ackord. Och det behöver inte ens ha ackord, du kan räcka med bara det och A-sträng. Och så gör man det, och någon kan hålla takten, gör det enklaste, bara någonting på knäna med trummorna. Och så är det någon som kan sjunga sången. Då, wow! Jag undrar om man spelar Tom Dooley med vidare, för jag har använt den när jag har lärt barn att spela ukulele. Men vi sätter ukulelen, det enkla med. Blandar ihop det med den runda, heter en mandolin. Heter den. Vad heter den? Nej, då körde vi den där. Och den gick ju bra. Det gick ju ett tag. Då var det någon förälder som hörde av sig. Men hur kan ni spela Tom Dooley? Om du läser texten, vet du vad som hände i den där? Han hänger så. On the mountain. Alltså han tog kål på henne med någon... Det är någon som blir hängd och så knivan. Ja, just det. Stab her with. Det tyckte de inte var så bra. Jag skulle ha tagit någon annan kanske. Ja. Nej, men den är bra. Sen är det så här med musik. För en själv var det så himla viktigt. Och de som ser den här podden är ju också inne på att musik är som en del av vem man är. Men det förändras ju under tiden. Hur har det förändrats för dig det här med musik och spela och lyssna? Är det någon det måste vara skillnad nu än när du var yngre, eller? Jag tänker ändå att alltså min bild av musik, det är att det man är intresserad av på mellanstadiet, det sitter igenom hela livet egentligen. Men det är inte konstigt, det brukar jag tänka på också. Musik för mig var precis, absolut, det vet ju ni som lyssnar på det här. Man lyssnar på någon var typ 10 år. Så tycker man det är bra när man är vuxen. Jag kommer förmodligen tycka det är bra när jag sitter på hemmet. Men allt annat i stort sett är ju annorlunda. Om jag tänker på vad jag läste, Fantomen var ju riktigt bra då. Jag brukar ibland köpa Fantomen för vi gillar teckningarna. Men det är ju skitdåliga serier. Alltså, de är ju inte alls någonting att hänga i julgranen. Vad mer? Men liksom... Varför slår musik an så att det blir som så befäst på något vis? För jag tänkte med farsan, som han var ju som radikal, började lyssna på jazz i sin ungdom. Det fattar man inte för senare, att det var någonting som var ganska upproriskt på 50-talet. Men det som håller i hela livet, och att han sågade vi lyssnade på den här elförstärkta musiken. Alltså det minns jag, det var så jävla roligt.
vi var ju så stolta, som jag kommer ihåg. Nu kan man ofta komma ihåg fel. Då var det så här att vi var så stolta över någon musik vi hade hittat och spelat. Det kan ha varit typ Heavens on Fire med Kiss eller någonting. Och din pappa, han satt ju alltid i samma svarta skinnfåtölj med fötterna upp. Ja. Svagt bakåtlutad, ofta med ett halvtomt glas vin. Han lyssnade ju och det tyckte man ju var så coolt. Men sen drog han det där. Han tyckte inte om att det var elektriska instrument eller något sånt där. Och det var som punkt efter det. Det var ingen grej. Den här elförstärkta musiken, det låter som strypta spädgrisar. Nej, det skulle vara riktiga klangfärger. Ja, vilka är det då? Ja, lyssna på Arne Domners. Visst hade han också, jag kommer ihåg, han gillar ju en låt. Glenn Miller. Ja. In the mood. Ja, den är ju rätt bra. Ja, den är ju bra. Men det är inget man diggar, men man förstår att det är en cool trudelutt. Alltså jag gillar ju den, alltså storbandsmusik, det är jag uppvuxen med. Det är jag som ändå präglad på något vis. Så jag gillar ju det. Spelar de mycket hemma så du fick höra liksom? Ja, de övar ju. Och det är ju egentligen att bo med en musiker är ju som, många tänker att vad kul någon som kan spela, men någon som övar på ett blåsinstrument är ju rena terrorn egentligen. Att öva på en trumpet är bara skalor och så här storbandsmusik. Det är liksom inte att de står och spelar, utan man övar på olika stämmer och grejer och tränar på sin, att kunna ta höga toner. Det är ganska likt sång. Din äldsta bror Anders, han är inte med oss längre, men han tog sig ju väldigt långt inom det här med storband. Han spelar väl med en del rockers också? Jo, han spelar med Mikael Rickfors. Mikael Rickfors, det är ju fan tungt. Han spelar på Nobelfesten på dansen också, så att han kom ganska långt fast han egentligen var fysiker till vardags. Ja, han var duktig mycket, Anders. Men det jag lockar så det jag tror som också hänger kvar i som själva musiksmaken och så vidare, det är ändå kopplat till trumpeten. För det där är en hög ton, fin ton. Att kunna ta de höga tonerna rent. Och det är någonting som det är jag väldigt präglad på. Det är som all musik, det som jag gillar, det är egentligen det jag vill ha. Så hur är det med sång? Du gillar... måste vara bra sångare eller till exempel. Ja, men exakt. Det är hela grejen. Det är därför, för mig är Kiss, det är Paul Stanley i form och det är höga toner med kontroll. Det är det som är som grejen. Och det är därför jag gillar Bon Jovi, därför jag gillar Dio, eller jag kan gilla Ozzy Osbourne, för att det är rent. Holy diver, you've been down too long in the midnight sea. Oh, what's becoming of me? Ride the tiger, you can see his stripes, but you know he's clean. Oh, don't you see what I mean? Gotta get away, holy diver. Yeah. That shiny diamonds, like the eyes of a cat in the black and blue. Something is coming for you. Look out! Race for the morning. You can hide in the sun till you see the light. Oh, we will pray it's alright. Gotta get away. Get away. Between the velvet lies, there's a truth that's hard as steel. Yeah. The vision never dies. Life's a never-ending wheel. Say. Dio anses ju ofta vara en av de där bästa. Han har ju både kraft och höjd. Och Det var ju så roligt för han var ju typ så här lång. ja, han har jag sett live en gång i Umeå. Och då är det Ja, just så det. fascinerande. Den lille mannen med den Han stora var ju rösten. turné med Umeå några år i rad. Det var ju det här Monsters of Rock, eller? Ja, när rocken var riktigt körd i botten. Alltså, det hade varit den här grunge-eran med Alice in Chains, Stone Temple Pilots och sånt. Och sen var det som, vad ska hända nu? Och rocken var, man fick kunna se Dio och Black Sabbath och alla de här i Sverige får de ofta spela den här tiden. Det var ingen annan som ville se dem. Nej. Och då minns jag de var där i Umeå. Jag tror det var Dio, Motorhead. Så Alice Cooper, Alice det var också. Cooper, ja. 2 år i rad. Jag såg dem också där någon gång. Men då tror jag det var andra året. För då var det Dio, Motorhead och Manowar. Manowar var jävligt. Det var intressant. Så du såg dem? Nej, de missade Ja, jag. nu var Då var jag på ja, träningsläger i Kiruna. Aj då. Ja, där,
Ja, men det kanske var viktigt. Men, Ja, jag hade en men kompis som skulle dit och han försov sig. Jag skulle skjutsa han på morgonflyget. Så att jag minns det därför. Men nu när du säger det försov, det var rätt intressant för att jag var ju där, det var faktiskt hos din bror. Vi var och såg den där konserten. Och så sa jag måste tidigt tillbaka med en buss imorgon. Han hade någon brun gammal Saab. Och det här var nog i november. Alltså det var sent. Så det precis oktober, november. Det var lite snöigt och det låg väl lite snö och var halkigt och jävligt. Och han hade inte bytt till någon vinterdäck. Så det var, ja, men nu kan jag ju få ner det till busstation. Och vi hade ju ganska roligt den där kvällen där på. Och såg Dio och Manowar och allt det där. Och så vaknade jag på morgonen och så bara, vad fan. Den där bussen den får ju en timme sedan nästan. Vad ska vi göra? Så då hoppar vi in i hans bruna Saab. Och jävlar vilken färd det var. Slira. För grejen var att jag skulle tillbaka och spela med eleverna som jag hade tränat i 3 veckor. I Folkets hus. Du var tvungen att ta det tillbaka. Inför alla föräldrarna. Skulle vi spela. Live då. Jag hade lärt dem några Elvis-låtar tror jag. Vi körde Elvis Teens. Det var fast ett band som hette A-Teens som var populära som gjorde några ABBA-låtar. Så gjorde Elvis Teens. Så jag var ju tvungen. Annars skulle då skulle de komma lite till Folkets hus och bara tyvärr får vi ställa in allting för att då hade de ett gäng som Nimo och så skulle vi avsluta med att spela live. Så han sladdade med den där Saaben och jagade bussen. Så i Lycksele, då hann han i kapp. Så det var också en försovning. Ja. Nej men Dio, han var bra. Han var i Black Sabbath ett tag. Men vilka artister, om vi säger då, nu när vi pratar om lite artister, har du några sådana där artister som har betytt? Ja, men Kiss har vi gemensamt. Det är nog det enda jag har lyssnat mest på. Men annars är det de som är snarlika, ska jag säga. Då är det Dio. Alltså för mig är det är hårdrock, men det är lite långsammare och det är liksom melodi i det. Och de måste kunna sjunga höga toner. Det är inget döds. Nej. Så det får vara Black Sabbath, Dio, Bon Jovi. Jag tror du skulle säga Metallica. Ja, Metallica gillar jag också, men där är det inte för sången, utan där är det ju mer för riffen och melodislingorna, och det är ju där jag fascineras av Metallica. Annars låter han sjunger skitbra, men inte på det där metal-sättet som jag gillar, de här höga, klara, utan han är ju mera som en lastbilschaffis som kan sjunga på något sätt. Ja. Det är lastbilschaffis. Ja, men det alltså, bra beskrivning av James Hetfield. Det är lite så. Och han skulle trivas att köra lastbil, tror jag. Alltså, det är som han är en sån människa. Han ser ut som en sån. Ja. Så jag tycker det var inte du och såg Metallica? 2 gånger har jag sett dem. Såg inte du svarta turnén? Eller var det senare? Nej, senare. Ja. Jag har sett dem 2 gånger. Jag tycker Metallica är skitbra. Men det är lite för tuffa för mig. Så här. Det är mer vissa delar, vissa riff som jag kan verkligen gilla. Det är kul om man tar sig en bit på gitarr och har ju många ganska roliga riff. Ja. Som är lite svårare än det. Ja, men jag spelar ju mycket mer Metallica om jag spelar på gitarren än vad jag spelar Kiss. Jo. Så är det. Jo, de har jättefina riff och slingor, både lugna och hårda. Ja.
Ja, de här balladerna de är ju verkligen så här, det är på gränsen, men det går att lära sig. Och då är det som att, kan man spela någonting sånt? Ja, men då kan man som spela. Men kom du ihåg när den där svarta skivan kom? Vilken bomb det var. Totalt. Alltså de som inte levde då kan nog inte tänka sig. Det var ju som slog ut allting. Alla skulle lyssna på Metallica. Och då som gammal Kiss-fan så var det lite så här. Jag kände att det var bra det här. Kanske att det var bättre än vad Kiss hade gjort på många år. Det var lite så anti, kommer jag ihåg, i många år. Så det dröjde till 1995, den där kom 91. Då var jag tvungen att krypa till korset. Jag måste ju ha den där svarta skivan. Så då var jag i Bulgarien och så där sålde de typ några piratkopior. Så då köpte jag svarta skivan när jag kom ihåg 95 till slut. Jag fick liksom erkänna med museet. Nej, den är ju skitbra fortfarande. Men det är ju också att den går lite långsammare, det är lite mer lättillgängligt, det är lite mer melodi. De hade gjort en anpassning där för att popularisera. Ja. Och det var ju så helt otroligt vilken succé det var egentligen. De hade ju, jag vet inte hur många singlar de släppte där, men de hade ju Enthusiasm, Saber True, Nothing Else Matters och en hel radda till. Och allt liksom gick through the roof. Men jag tycker ljudbilden på den är inte den jäkligt bra fortfarande, den skivan. Jo. Alltså om jag tänker på hur jag vill att, om du räknar bort sången och så tänker man på hur man vill att en skiva ska låta, då är ju den jäkligt nära hur jag vill att det ska låta. Trummorna är ju blytunga, basen jättetydligt i mixen. Och det skär nästan aldrig i öronen heller. Det är inget sådär att det är för mycket, vad ska vi säga, diskant eller någonting. För annars blir det lätt att det blir lite skränigt i den hårda musiken, men den där är mer tung. Och det är otroligt, man tänker när de hittar en sån ljudbild, varför kör man inte den sen då? Det är redan till nästa skiva börjar de mixtra och sen har de haft, de har det säkert inte hört, men de här senare skivorna, då har de ju någon skiva som är så här Brickwall kallas det, alltså allting uppdraget till max. Det får som ingen, det är bara, det var nästan dåligt efter att ha lyssnat på Death Magnetic, tror jag den heter. Den fick mycket kritik och Kiss gjorde också så lite på slutet, det var lite inne att göra så. Men det blev jättedåligt. Men Kiss gjorde ju samma sak, jag vet inte, har du hört den här skivan som kom 82 med den här Vinnie Vince? Den ser faktiskt ut, här har du typ omslaget. Ja, Creatures of the Night. Ja, det är ju min favorit egentligen. Förutom att trummorna låter som att de slår på kartonger. Egentligen. Det där kom du få höra om. Ja, men det är lite, många lite så här bonk. Alltså, det är ju det som alla hyllar. Det kanske är så. Det är bombast. Men jag gillar, det är min favoritskiva. Förutom Alive 3, så om jag ska välja en så gillar jag inte live-skivorna bäst. Men av studioalbumen så ska jag säga Creatures of the Night. Ja, den är nog bland toppskivorna för mig också. Den är ju lite tuffare. Men för det jag tänkte säga... Coolt omslag också. Ja, det jag tänkte säga var att där tycker många att de har hittat bra trumljud. Det var kul att du sa sådär då. Och då tänkte jag, men det behöll man inte. Utan sen gjorde man lite... Ja. Kiss hade ju då börjat följa trenderna lite grann och försökte låta som det man trodde sålde, inte alltid som man ville själv. Om vi pratar lite grann om det här med, du har ju tränat mer än 99% av alla i Sverige. Använder man det är nog mer än 99,9. Du säger att det är 99,99? Ja, vet, 1%, det är 100 000 människor. Men om vi säger så här jag tror inte det är mer än
Ja, det är nog max. Det kan inte vara 1000 människor som har tränat mer än mig i Sverige. Det är helt Så då är, sjukt, då är man väldigt... Men nu då hamnar då det måste på vi stanna lite Ja. med det. Och då tänker jag så här. Jag vet ju att du hade den här I konditionsidrott, ja. demontränaren Wolfgang Pichler. Som var väldigt auktoritär. Lite speciell. Det var ute på en del äventyr jag har hört. Och han, som jag kommer ihåg, så skickade han liksom träningsprogram till dig. Vad du skulle göra. Fick ut dem typ på en fax eller något. Ja. Vad var det jävligaste om du tänker på det värsta du var tvungen att göra en vecka i HV-et liksom. Hade du någon sån där vecka? Värsta pass eller? Ja, men alltså du fick någonting av han så bara, det här kommer att bli så mycket jävligt jobbigt. Eller var det liksom jävligt? Ja, men det är nog ganska jämnt. För det är ju med kontroll. Så det är ändå uttänkt. Så Det är aldrig någon sån här, nu ska du... Men jag tänkte på somrarna. Ja. Då man gick på lite extra. Nu är det ju inga tävlingar. Jo, alltså det är stora volymer, men det man ska på den där nivån så är det ändå väldigt mycket kontroll. För annars kan man ju bränna ut så fort som helst. Bara kör allt vad du kan efter några dagar, så då tar man sig inte ur sängen. Så det är som att intensiteten är viktig, men det är ju sån oerhörd volym. Som man säger på en sån där julivecka. Så att den lugnaste träningsdagen, det var oftast onsdagen. Och då var det långcykling. Men då var det liksom cykla 15 mil. Och då blir det som cykla fram och tillbaka till Vilhelmina och ta en glass. Och då är det som lite återhämtningsdagen. Man cyklar inte så fort. Alltså, typ 30 km i timmen. Det är en moppefart. Men det 30 km i timmen, det är ju skitsnabbt. Jo, men för en vältränad är det som, men då kan man göra det. Om du kör fort då? Hur fort kör du på en cykel? Ja, om jag På plan? Ja, om jag cyklar 2 mil en tävling gång, då snittar jag 42. Men det blir väldigt, från 30 upp och så blir luftmotståndet det påverkar så mycket så det blir verkligen tyngre och tyngre. Och det är någonstans vid 30 som luftmotståndet börjar spela roll ordentligt. Men det kan säga någonting att de där långa passen var som de lättaste, men det kan ju folk relatera till att det är ändå jävligt långt att cykla 15 mil. Det är få som gör det någon gång i livet. Men annars de jobbigaste passen är ju oftast när de är hårdaste, minst intensiva med mjölksyra och sådär. Men det gör man inte så mycket på sommaren. Men det fattar inte de som inte tränar. Ja, vadå, köra 5 gånger 5 minuter i uppförsbacken? Men det är ju bara 25 minuter. Det lät inte så farligt. Men då är det som... Det gör ont överallt. Ja, då är det som lite den nära döden-känsla. Och det typ kokar i arslet. Och att man sparrar med någon som kanske har en bättre dag dessutom. Så att det blir nära. Det är både prestige så att man vet att det måste gå mot max. Annars är det som inte ett riktigt pass. Där är det ju. Men man blir som nyfiken. Var tror du fick det där drivet ifrån? För det där klarar ju då kanske inte ens en promille av Sveriges befolkning att orka genomföra. Alltså år efter år. Det var inte så att du slog igenom och tog OS-guld när du var 19. Utan du fick ju kämpa på. 31. Och du kan ju liksom inte säga nu tar jag lugnt några år här. Utan du är ju tvungen att kötta på. Du måste ha haft någon tro på dig själv. Och hur kan någon människa liksom orka år ut och år in och plåga sig? För det måste ju vara jävligt tungt. Men det var ganska skadefri va? Och så där. Jo, länge. Ja. Men det är väl nästan oavsett vad man gör så är kontinuitet oerhört viktigt. Vad man än ska bli bra på. Ja. Och ju mer du har lagt ner några år och då börjar du också ha investerat i det. Så då, men jag kommer ihåg när jag såg det första gången på någon sån här på tv. Det var ju rätt stort. Det är ju Björn. Men då var det liksom någon sån här världscup. Du kom in för att du var liksom lovande och blev inte vet jag, 59 eller någonting. Det är ändå ganska långt därifrån och känna att fan, om 10 år då kommer jag ta OS-guld. Kände du att du hade liksom... Ja, men det är det som är så märkligt. Att jag är ju inte troende, men alla idrottare är väldigt troende. Alltså att man har som en tro att det skulle kunna gå, fast oddsen egentligen är värdelösa. Ja. Så är det någon sån här inbyggd dumhet att man ändå är som beredd att men det skulle kunna gå. Och sen att det finns den där chansen. Jag åkte ett SM i skidåkning som sistårsjunior i Sundsvall. Jag tror det var 6 minuter efter ryssen Vladimir Smirnov som var med. Smirnov och det är som 6 minuter på 15 kilometer. Det är enormt. Så där bra. Så då kan man inte hänga med 1 minut kanske. Men sen gick det bara ett år senare. Så då åkte ett SM eller 2 år senare i Piteå. Åkte en stafett där. Och så var jag bara 37 sekunder efter Niklas Jonsson som hade varit 2:a på OS. På 10 kilometer klassiskt. Och det är som 37 sekunder.
Det är inte så mycket. You mean not good like 1 out of 100? I'd say more like 1 out of a million. So you're telling me there's a chance? Yeah! Då är det lite dum-dummare. There is a chance. Där. 1 in a million. Ja, det skulle kunna gå. Så att det där hoppet finns. Ja, det är inte helt omöjligt. Man måste ju som hålla på tills man vet att ja, men nu är det kört. För om man har gjort allt man kan i många år så är det fortfarande 3 minuter. Ja, men då kommer det inte att gå. Nej. Men när det börjar vara nåbart eller man kunde hänga med Per Elofsson i 2 intervaller eller någonting. Så jag bara, ja, det är ju jävligt bra, men det är inte helt omöjligt. Ja, så du kände liksom att du utvecklades kontinuerligt? Ja, att det kom lite närmare ledtrådar, något bra testresultat på något sådär, syreupptagningstest eller någon coach som sa, men du, det skulle kunna. Ja, och sen börjar man då tävla i världscup och så, ja, det kanske skulle kunna gå någon gång. Och sen, då är den där sista 5% tar ju jävligt lång tid, så är det ju bara. Ja, Och så är det ändå osäkert. ja. För det hade kunnat bli att det inte alls hade vunnit ett OS, att jag blivit 4 i den tävlingen också. Så att det... Smirnov, lärde han sig svenska? Jo, han flyttade till Sverige, han pratar bra svenska. Ja, så var det. Ja. Också Han var lättlärd. kändes som en jävla... Ja, han var farligare när han hade skägg. Sen rakade jag av skägget. Och så Ja, var så var han lite mer. nej, och så var han väldigt snäll och trevlig dessutom. Så Ja. att han hade som en bättre image. Det var lite som Gene Simmons med smink eller inte. Alltså, han var mer fruktad med skägg. Och att han inte kunde något ord och aldrig sa någonting. Då kunde man som bygga upp myten av Vladimir Lite Ivan Smirnov. Drago där. Ja, från början. precis. Ja. Helst ska ju sådana där hotfulla personer vara knäpptysta och bara blänga. Det där är jävligt effektivt. Det är ju något man säger alltid i boxning. Den som blänger bäst, där kan ju skrämma skit i någon utan att säga något. Ja. Men det här med att träna då, använder du musik någonting i träning? Eller var det... Gjorde det Jag ska säga, okej, när man är inne på gym och styrketräning och så där är det som en naturlig del att ett helt tyst när man ska köra bänkpress eller någonting. Nej, det får gärna vara musik. Men jag kan säga att jag tror aldrig jag har åkt skidor med musik i öronen. I hela mitt liv. Gör folk det nu? Jo, man ser att de värmer upp och de har lurar och de åker runt. Och en del lyssnar nästan alltid med musik när de tränar. Eller lyssnar på poddar eller vad de kan göra. För tiden ska ju gå. Om man cyklar till Vilhelmina fram och tillbaka, det händer inte så jävla mycket. Men jag har alltid bara varit i tankarna egentligen. Vad tänker man? Vad fan, om du ska cykla 15 mil, inte tänka. Eller är man så trött så att man inte orkar? Nej, man är inte så eller trött. kan man liksom Tiden ska processa gå. grejer och tänka och fundera hur jag ska göra? Är det Jag tror att det är ganska universellt. De flesta, och framförallt män, upplever att de här som gillar att köra bil och sitta 5 timmar, att det är som det är en liten så här flykt från vardagen och där kan man som få vara i fred och att man tänker bättre i rörelse. Alltså att sitta och köra bil eller åka tåg eller alltså vara ute och gå eller om man gör någonting så är det som att det är ändå lättare att processa saker än om man bara ska sitta. Det har ju varit jävligt inne senaste 10 åren där med att man kör intervjuer i bilar och sånt där. Ja. Det var egentligen Jerry Seinfeld som hade en grymma serie där. Han hade någonting in comedians in cars drinking coffee eller något sånt där. Då hämtade han upp en komiker som han tyckte var rolig. Och så lånade han en bil som han tyckte symboliserar komikern. Och så visade han bilen och kom, ja fan det är precis som jag. Så körde de, skulle de köra någonstans och dricka kaffe och så de surra. Det var ju jättebra intervjuer. Jag tror att det är lättare. Ja. Än att man sitter så här, det är ju en liten konstruerad situation. Ja. Men att åka bil, då är det som att det är nog lite lättare på något sätt. Ja. Jag tror det. Ja. Nej, sen står det ju flera när det är en komiker som hade det som ett inslag att de åkte bil med den de intervjuade. Så att men det var egentligen Jerry Seinfeld som var... Ja. Han Jag hade till och med SVT väl gjort det med den här Fouad som sitter med politiker och andra och kör runt. Ja, SVT, det är som din arbetsgivare. Ja. Vem är roligast på SVT då? Roligast? Ja, men man undrar ju, hur är de egentligen? Kommer du inte ihåg när man var liten och så såg man, vad hette han med skägget som alltid kommenterade som... Christer Ulfbåge. Jo, så Ja. hette han. Han tyckte man, han var ju som cool kille. Ja. Tyckte man. Man slutade precis när jag började. Det var synd. Ja. Han kanske inte var så cool. Jo, men han är cool. En auktoritet på något vis. Chewbacca på SVT. Eller du kanske inte vill säga, för då slängde alla andra under bussen som inte är roligast. Nej, men av de andra experterna, typ Håkan Loob har man ju tyckt var rätt rolig. Och han var ju som en barndomsidol Ja, dessutom. du pratar med Håkan Loob. Ja, det är ju stort. Du vet ju hur stort Håkan Loob.
Håkan Loob. Ja, det här ska du. VM 87. Jag får lite VM mer. 87. Passningen till Thomas Sandström. Ja. Nummer 11 hade han då. För det var någon annan som hade 10. Och Jag så... tror att han hade 12. Men Ja, han kanske var någonting var. Men just då hade han 11. För då hade vi ritat på hockey. Du var ju pionjär där med att man ska skriva namn på hockeygubbarna på bordshockeyspelen. Ja, Men det hade vi också gjort. Så då hade den där Loob 11. Så jag fotade den och skickade till honom. Nu i år när det var OS. Så det var som att det tyckte han var... Det tyckte han var lite roligt. För det är lite så här märkligt att man träffar en sån här barndomsidol. Ja. Och så går den lite Hur stund. är det? Blir det så starstruck? Du måste ju Jo, träffa... första gången. Men jag tänkte typ Foppa Forsberg och träffa också. Jo. Eller blir man så här som man ofta blir. Jag minns ju när man var över till dig någon gång och så var det skidskyttar och sånt där på besök. Det första som slog en, det var din mamma var ju duktig på att laga mat. Det är säkert fortfarande. Det var jättegott. Och så tog man först, jag åt ju ganska bra. Och så satt de där skidskyttarna. Alltså de åt så mycket jävligt med mat. Jag kom nästan av med. För de åt, men då förstod man ju sen att de behövde ju. För de var ju, de tränade ju hårt. Ja. Men jag kommer ihåg Per Elofsson var där en gång. Och det var när han som var riktigt bra. Alltså. Man vann något VM-guld eller hur det var. Ja. Och så minns jag vi körde Trivial Pursuit. En frågespel som var populär. Och han var inte så bra. Det här kommer jag inte ihåg. Han var ganska dålig. Han var ganska usel. Ja. Och då minns jag vet inte hur jag kan, men i den åldern tänkte man väl så här, han är ju bara bäst på allting. Han var nog bäst på skit. Han var inte bäst på TP. Nej. Och efter ett tag då sa han så här, men grabbar, kan vi inte gå ner och spela Enter Sandman istället? Så då gick vi ner och så spelade vi någon musik istället. Ja, han gillar att spela gitarr, tror jag han också. Ja, men då har de slutat äta stora portioner och äter de energidrycker och kakor istället. Ja, har man inte så här fiskolja och skit längre? Ja, men det blir så oerhört, alltså en stor del av kalorierna är ganska tomma kalorier. Man pratar om att man ska äta så näringsriktigt och vitaminer och sallad och fibrer och allt sånt där. Och det gör ju skidåkare och skidskyddare också. Men den där stora skillnaden i näringsintag mot en vanlig, det är ju mest skit egentligen. Sportdryck och kakor och drycker. Så att man dricker mycket kalorier. Det är enklare. Istället för att äta ett stort berg som du sen ska bryta ner och processa och hålla på. Då får man leva som en pytonorm och bara sova för att smälta maten. Så att de äter mycket socker egentligen. Okej. Vi ska ta en liten paus här nu tänkte jag. Men jag vet inte om Marco har lagt in någon låta. Men om du skulle välja någon låt som du tycker att tittarna ska få höra som är riktigt bra. Som du gillar. Eller som du gillar. Vad ska det bli? Ja, jag har ju varit inne på We're Not Gonna Take It. Eller måste det vara en Kiss-låt? Jag tänker att han har lagt in We're Not Gonna Take It från din podd där i början. Ja, du tänker så. Ja, du får välja vad du vill. Det är alltid kul. Förra killen, han var det Thin Lizzy som var med i det här pausprogrammet. Men Metallica gjorde en Thin Lizzy-låt. Ja, jo. Ja, Whiskey in the Jar. Ja, den är ju bra. Den är verkligen bra. Ja, men då tar jag en bubbla från Kiss istället. Då tar jag Danger från Creatures of the Night. Wow, den är en liten obskyr då. Den spelar de väl aldrig live? Nej, den är aldrig. Nu får jag höra Danger här. I wanna know
Ja, då har de fått höra Danger. Varför gillar du den låten? Det var lite oväntat. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig sett att de har spelat den live, men kanske någon gång. Men... Ja, men den är lite rå, den är tuff. Bra drag, bra sång. Och det är som attityd och så är det ingen fade-out. Den slutar så. Nej, det är precis som jag brukar säga på den. Jag hatar de där fade-outsen. Ja. Jag gillar ju ofta om de har någon liten extra grej. Alltså slutet är som en bok eller en film lite grann. Du vill ha ändå att de har tänkt lite grann hur de vill sluta. Låt inte bara, vi kommer inte på något mer så får det bara fade out. Nej, men den är också att den ändrar ju som karaktär precis på slutet. Ja. Danger, sen tror han går upp det. Danger. Jo, att den blir lite råare så är det dut. Slut. Ja, Jag vet ingen annan låt som slutar så. nej. Det är vanligt med ett. Ja, det är sant. Den. Ja, kul. Men nu när vi har pratat om Kiss då. Let Me Know är väl, ska jag säga, den största Kiss-podden i Sverige. Men Norra Skandinavien brukar man relatera med. Eller norra Europa. Det är sån där. Norra Europa, det tror jag, för det är ingen som bryr sig om Kiss i grannländerna på samma sätt. Nej. Det är som att i Sverige är det störst. Mm. Fortfarande, nu håller ju, några år har väl alla fans typ dött eller hamnat på hemmet. Det går ju fort ett band blir. Jag tänkte på det när jag såg de hade problem med att försöka hålla Elvis som var så stor populär. Ja, men till och med de dippar ju till slut. Det är ju lite så. Men om vi pratar om Kiss. Riff, elgitarriff. Vilket är, kan du ge exempel på ett coolt riff från någon Kiss-låt? Har du någon sån där riff som du tycker att det är bra? Då ska jag säga Cold Gin tycker jag är bra. Vilket bra val. Det är ju bra. Ja. Men jag vill ha med lillfingret där. Den tycker jag är viktig. Lillfingret? Nu vet inte jag hur stämmer, men det ligger ju en gitarr här. Jaha. Kan du bara visa hur du tänker? Ja, det där. Jag vill komma att... Den måste vara med. Nu är den halvdåligt, men... Att du får med lillfingret där. Jag vet inte om det är med. Jag har inte kollat tabben. Men jag tycker det adderar liksom... Vet du vem som skrev den då? Nej. Vad handlar den om? Ja, jag vet inte ens det. Cold Gin, det är något man dricker. Ja, vem kan det skriva då? Det är originalbandet. Vet du vem som gillar att dricka originalbandet? Det är väl ingen. Ja, alltså... Det är ju inte Gene och inte Paul. Nej, men det är ju Ace Frehley. Ja, Ace Frehley. Just det, jag har sagt Frehley alla åren. Så är det, jag ska säga Frehley. När bytte du? Det var inte så länge sedan. De flesta säger fel fortfarande. Ja, okej. Och så kan man glida mellan de två uttalen. Men ja, nej, det är ju en klassisk Ace Frehley-låt där, Cold Gin. Och jag håller med, det är ju ett jätte... Men han hade sjungit in det, nej? Ja, inte i Kiss. Han har gjort en skiva på senare år där han lägger sång på, men det är ju bättre med Gene. Det är ju så. Det är han som sjunger på. Han vågar inte Ace Frehley sjunga. Han kom ju senare då, 77 sjöng han på Shock Me, Make Me Feel Better. Han sjunger rätt. Alltså, alltså det är rent. okej. Jo, nej, men alltså det funkar. Det var som en extra krydda på skivorna, så han fick ju fler låtar än Gene på någon av de här, var det Unmasked tror jag. Då sjöng han fler låtar än Gene. Och det berodde på att han fick en jättehit med den här New York Groove från sin soloskiva. Så då insåg de, här kan vi ju tjäna lite... Ace Frehley kan ge oss lite pengar också. Så då fick han lite... In the back of my Cadillac. Ja. Den är bra. Den är bra. Egentligen är den en cover. In the back of my Cadillac, wicked lady sitting by my side saying, where are we? So stop the 3rd and 43, exit in the night, it's gonna be ecstasy. This place was meant for me. I feel so good tonight. Who cares about tomorrow? So baby, you better believe I'm back. Back in the New York groove. I'm back. Back in the New York groove. I'm back. Back in the New York groove. Back in the New York groove. In the New York groove.
Har du någon skiva med Kiss? Nej, rätt bra skiva. Du nämnde ju tidigare att du gillar någon Metallica-skiva och sådär. Men finns det någon skiva? Du har ju redan sagt en Kiss-skiva. Är det den som jag... Creatures of the Night. Ja. Nej, jag egentligen är ju mest för, oavsett band så gillar jag ju livemusiken bäst. När det, då står det som mer på spel. Att då vet jag att det inte är lika mycket fusk och fake. Liksom. Så att, Ja, du har ju någonting emot fusk överlag. ja, men alla kan väl få till något på skiva och vrida på rattarna och ta om 1000 gånger. Och så där. Men om det är som att ja, men nu spelar vi det här och nu lät det så här. Så jag gillar ju de live-skivorna. Kanske den där mest gillar nog egentligen den här Unplugged MTV. För den, och när man ser videon, man ser dem spela den här långa, oklippta versionen som är på flera timmar. Har du sett någonting på jag den? har sett hela den för inte så länge sedan. Jaha. Och att man ser som dynamiken i bandet och att det är Paul som styr det här och har ett tålamod av en ängel på något sätt. Och hela tiden ska få det att funka. Det är uppenbart att det är han som styr. Och det är mycket för att han vill att det ska bli bra. Det är inte genom att vara diktator utan genom att bara hålla dem igång. Ja, lite så. Ja. Så den gillar jag, men den är ju som akustisk då. Ja. Men annars är det Live 3. Ja. Alive 3 är ju också lite som att svära i kyrkan, för många kommer ju att säga att Alive första är den absolut bästa. Varför har du fastnat för Alive 3 då? Kom den rätt i tiden för det eller var det något sånt? Ja, så är det väl de låtarna man också... Ja, så är det mest roligt. Att den kommer rätt i tiden. Och att ljudet är bra. Det är många av de låtarna som har växt upp med att det kommer de här från Creatures of the Night också. Ja. Och sen är det ju att Eric Singer är med. Alltså det är på trummor. Ja. Han har gärna fått spela ända sedan början på 70-talet. Om jag fick bestämma. Ja. Jag minns när man hörde Alive 3 första gången. Och så tyckte man hade ju någon favoritlåt, till exempel The Heavens on Fire tyckte man var himla bra. Det kanske var den som man hörde först. Och så kom den här Alive. Men kom du ihåg det här? Jag kommer ihåg. Först fick man reda på vilka låtar som skulle vara med på skivan. Och då var det Creatures of the Night. Ja, det vet jag vad det är. Deuce. Men då sista låten, då bara wow! En ny Kiss-låt! Star Spangled Banner. Star Spangled Vad är det Banner. för någonting? Varför avslutar man? Det var ju det USAs national. Det fanns ingen Google på den tiden. Så. Vi trodde det var en ny låt. Ja, den kommer jag ihåg. Det var häftigt. Nej, men jag gillar också Alive 3 jättemycket. Och så gillar jag framförallt I Was Made For Love. Ja, det är ju bästa versionen. Helt klart. Den versionen där. Så mycket bättre, så mycket tyngre. Då är alltså man förstår att den är trallvän och sådär från Dynasty, men när den blir rockig också, då blir den ju bra på riktigt. Alltså, jättebra. Tyvärr får man ju aldrig liksom höra den versionen. Varje gång man ser en hockeymatch tänker man, de ska spela den där andra versionen. Men ja, det här är en jättehäftig skiva, Live 3 tycker jag med. Och Eric Singer är ju... Ja, jag tänkte Heavens on Fire, jag glömde avsluta det för att
Den kunde man utan och innan den låten, hur den gick och allting. Det är jävligt simpel egentligen, men genial. Men då minns jag där introt på Live 3 när han bara boom. Och så gör han ett dubbeltramp. Ja. What the hell? För då var det precis man började upptäcka det här med gitarrer och trummor och det där lät ju mycket häftigare. Mm. Sen försökte man då lära sig att spela dubbeltramp på trummor, för det lät ju coolt. Nej, men sådana där små, han hölls ju ändå ganska bra till hur det skulle låta, men han la till lite grejer som gjorde att det kändes modernt. Och de här, jag började gilla många av de gamla låtarna som man hörde de här tidiga Kiss-skivorna och tyckte man, det där lät inte så bra. Jag minns en sak som din bror sa, för att jag hade ju några skivor, men då kom han en dag så hade han köpt typ alla 70-talsskivor, alltså Kiss, en hel bunt med skivor. Han gjorde likadant med ZZ Top. Då var det så där, man beställde från Ginsa. Ja, det var ju Ginsa. Jag tror man gillar, vad heter den? Eliminator eller Afterburner. Det var någon låt, någon skiva där som man tyckte var bra. Och så kom man en dag, nu har jag köpt alla skivor. Och så bara, fan, vad är det här för någonting? Då lät de helt annorlunda. Och samma sak var det med Kiss. Och då sa han, som en klassisk quote som jag kommer ihåg, då sa han så här, ja men Kiss på 70-talet, det måste ju vara som New Kids on the Block. Det var ju mest looken. han tyckte, men det var ju det att man tyckte inte om ljudbilden. Om man lyssnar tillräckligt många gånger då kanske man kan se förbi det och se att det är ju bra låtar. Men om du lyssnar på de tidiga skivorna, det låter ju burkigt mycket och sådär. Så att, Ja, men då förstår man att live-skivorna blev som, det lät mer som de faktiskt lät när de spelade. Och att det var någonting mer unikt och bättre och tuffare. Ja, helt klart. Har du läst? Alltså, jag sitter här med en massa böcker. Och när man vill veta mycket om Kiss så finns ju de här biografierna med Peter Criss. Det finns om Eric Carr. Det finns sån här här har vi någon som har skrivit om Crazy Nights, den gamla skivan. Den här skriver jag gillar den låten för övrigt. Ja. Här är en som har skrivit om hur det är att vara Kiss-fan. Här har vi en officiell, Nothing to Lose, som handlar om de tidiga åren. Det finns en sån här bok om The Elder. Sån tjock bok om den. Den här är inte... ja. Och det här är faktiskt han som är... Jag vet inte, har du sett Kiss FAQ någon gång? Så är det han som håller i... Okej. Han har skrivit den här. Så det finns ju mycket att säga om det. Jag minns att köpte inte ni The Elder? Jo. Som LP, ja. Men den tyckte vi aldrig om. Nej, den såg cool ut så där. Ja. Cool trim. Men det var som att, liksom, vad är det här? Det är lite samma fortfarande. Ace Frehley, han skriver lite vidare innan han gick bort. Vad har vi med här? Officiell. Jag har läst Paul Stanley, har du inte den? Officiell, men då tror jag ska se om jag kan ha den här. Så låtsas att vi har den. Ja, där borta då. Den måste ligga någonstans. Men Paul Stanley, här har vi en bild på Paul Stanley. Du har läst Paul Stanleys biografi. Ja, det tyckte jag var intressant. Vad tyckte du om den? Och det sa han ju väldigt hård mot allt och alla. Ja. Alltså överraskande hård på något sätt. Mot Gene tycker jag var... Ja. Tänkte man bara, wow. Var inte lugnt. Jo, det kan man tycka. Men det jag fastnade för och det som jag kände bara yes, precis så. Det var ju igen om man går tillbaka till det med trummandet och att jag helst skulle haft Singer redan från starten. Så det är som att när han pratar om en trummis, att vad grejen är och att en bra trummis är som ett ryggstöd på en stor. Det är någonting man hela tiden kan luta sig tillbaks mot och känna sig trygg. Medan Peter Criss, han spelade bredvid oss. Och det var som att och det var att de fick som anpassa för att det blev för svårt eller han klarade inte av att göra det här och en ständig oro för att ska han hålla takten eller klarar han det här eller men om du känner Eric Singer så är du är alltid totalt trygg. Det känns som att det går aldrig fel. Och då det blir som hela grunden till musiken. De får göra vad de vill men de kommer alltid att komma rätt på 1 och 4. Alltså det blir som att och så att han kan laborera men det alla viktiga ställen är alltid timing. Och det känner man, det tycker jag gjorde något enormt för känslan av att nu låter det bra.
Han var ju ganska personlig i den här boken och skrev lite om sina svårigheter. Tycker jag var lite kul att han vågade bjuda på det. Han hade ju stora problem under uppväxten och han tvivlade på sig själv länge fast han var liksom... Jag kommer ihåg någon quote där han pratade om att han spelade på Madison Square Garden. Det är ju där alla amerikaner glömmer att spela. Oj, han var stjärnan. På kvällen gick han hem och satt ensam i sin lägenhet och bara deppa. Liksom kontrasten där. Han hittade som inte... Han var inte glad fast det gick så bra. Och sen när han var liten hade han någon problem med något öra där och blev retad. Missbildning. Ja. Men ofta, det såg man också att det fick skapa ett driv. Som är ganska vanligt hos många som tar sig så där långt inom någonting. Alltså att han blev som retad och utsatt och han tänkte jag ska visa er att jag kan bli någonting. Och sen bara koka in och så bara all in. Så köpte han på tillsammans. Frustrated, degraded, down before you're done. Rejection, depression, can't get what you want. You ask me how I made my way. You ask me everywhere and why. You hang on every word I say, but the truth stands like a lie. Live to win till you die, till the light that's in your eyes. Live to win, take it all, just keep fighting till you fall. Obsessive, compulsive, suffocates your mind. Confusion, delusions, kills your dreams in time. You ask me how I took the pain, crawled up from my lowest low, step by step and day by day, till there's one less friend to go. Live to win, till you die, till the light that's in your eyes. Live to win, take it all, just keep fighting till you fall. Day by day, can't get all the way, I'm not caving in. Let another round begin. Live to win, yeah! Live! Han har ju alltid jobbat det. Han är väl den som har varit konstanten genom hela karriären och aldrig tagit något sidospår riktigt utan... Men ändå kanske i grunden, vad ska jag säga, osäker och tvivlande. Duger jag? Har jag liksom det som krävs? Ja. Så det finns något sympatiskt där. Att han ändå har ändå ett stänk av mobboffer i sig. Och det har ju Gene har ju ingenting av det. Han är tvärtom. Han är lite... Och har ju allt av det yttre och ser hård ut och är tuff och allt med image. Där är han ju som... Han är den bästa skådespelaren, allt det där. Men man förstår ju att det har funkat. Det bygger på att Paul har haft drivet. Men inte egentligen självförtroende. Nej, jag håller med. Den är rätt fascinerande. Annars ska jag, den här faktiskt... Nu har du ju pratat Peter Criss inte var kanske den tajtaste trummisen. Men den här är rätt intressant. Ni där ute, den här tycker jag var rätt bra. Det är lite mer... Han hade ju inte Lattjo Lajban kan man ju säga. Och särskilt efter Kiss. Jag tänkte, jag ska starta ett soloband. Det var inte så lätt. Det var ingen som... Han släppte några soloskivor. Ingen brydde sig. Och känslan där att gå från liksom högsta nivån till rätt ner i botten. Det är lite tufft att läsa om. Ja. Men vi hade ju en gitarr här. Jag tänkte vi skulle kolla Björn här om man... Nu vet vi inte hur det kommer att låta här. Kanske Marco får lägga in något klipp på låtarna. Men jag tänkte vi skulle kolla. Kan man några Kiss-låtar? Inte som du, Daniel. Vadå? Ja, du kan ju varenda... Ja, det är klart. Men vi kan väl börja med... Ska vi tar en lätt först. Vänta, jag spelar fel. Ja! Det är för övrigt det bästa. Jag gillar inte refrängen. Och det är mycket jag inte gillar med låten. Men de första 20 sekunderna, det är en sån där grej som jag kan lyssna på
10 gånger i rad. Vad kör han då? Det är så jävla enkelt. Don't wanna wait Dun, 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 dun. Är det här han kör? Det är inte värt det. Don't wanna wait till you know me better. Det är så... Bara det. Det är klockrent enkelt. Och så, Du hittar ofta delar i Ja. låtar du gillar. ja, det är som något autistiskt. Och det är, men Metallica är helt stört. Kan du inte berätta om några delar som du skulle vilja att lyssnare där ute gick och lyssna på? Såna här riktigt bra delar. Små I delar. Kiss-låtar eller? Ja, Kiss-låtar, men även du kan ha andra grejer också. Alla som lyssnar på det här är ju musikintresserade. Vi är inte bara Kiss-fans. Ja, men att jag vet, det är som att jag har egentligen är jag väldigt kritisk till nästan all musik. Att jag har svårt att tycka att någonting är riktigt bra. Och det gäller ju även Kiss. Att det bara vissa delar som blir så här, där är det blir bra. som den där biten är bra. Men Ja. Eller att det är som, nej. Tänk om de har gjort så hade det blivit, men de gjorde inte så. Och där är som just den där delen på Lick It Up. Och även då på vissa live-versioner när han tweakar till någon ton i sången så att det som blir att, det låter så bra. Du sa en gång, Take It Off var ju en låt, PS-ska utgåvan av Alive 3, den var inte med på amerikanska. Men då minns jag när man lyssnar på Alive 3, då var inte du så nöjd med Take It Off. Nej, helt värdelöst. Ja, jag sjöng annorlunda på refrängen. Det var någon sån detalj. Han tog inte den höga tonen, Nej. utan tog en enklare. Det gick ner på Take It Off. Så det är som, ja men vadå? Nej. Ta bort den där bra delen. Take It Off. Det måste upp. Ja. Annars är det ju liksom hela poängen. Jag vet inte ens om jag hörde det själv, men det var rätt coolt att du bara direkt, det här är inte så på skivan. Nej. Nej. Så det är sån där grej. Att ta Ride the Lightning med Metallica. Ja. Det är så, vad bra. Sen är det en skitlåt hela vägen. Och så sista 50 sekunder det kommer igen. Det är så grymt. Men det är bara det. Ja, det är ju häftigt. Så då blir det att, och ganska ofta lyssnar jag på musik så att du hör den här grejen. Eller så ska det vara att man får bygga upp det, att man får längta till det. Ofta är det ju så. Alltså, att man som förtjänad belöning känns ju bättre. Att man får som inte fuska för mycket. Att lyssna på hela introt på Holy Diver. Liksom, vänta. Så kommer det. Så bra. Ja, den är ju grym den låten. Jag tycker, för mig finns det mycket sådana detaljer. Och det kan Det vara är olika instrument, både gitarr och trummor och sång. Och... Ja, ofta är det ju sången när det blir det lite oväntade, lite där unika. Och där, som Paul Stanley har ju vissa låtar där som, eller någon live-version, att kolla det där skriket i det. Vad är det? 100,000 years. Det är sån där lugnt, de håller på att trumma och publiken och do you feel right? Okej. Och så kommer det så här, do you feel right? Och så bara, hur jävla högt som helst. Och då känner man, Men det är bara det jag egentligen vill höra. Men jag kan gärna vänta i 4 minuter för att komma dit. För då blir det ändå bättre. Ja, men det är lite grann som Alfred Hitchcock pratade om i en skräckfilm. Så länge stubinen brinner så är det ju spännande. Och sen kommer ju smällen. Då är det coolt, men sen är det ju slut. Så att den där anspänningen och vänta. Tyskarna har ett ord för det här som heter Vorfreude. Ja. Med förväntan att det ska bli bra. Det är också en speciell känsla som kan vara. Ja. Och det jag tänker att till exempel när du lyssnar på Holy Diver, du vet att det kommer. Ja, men då är det som en härlig känsla genom hela det halvsega introt med någon mystiska ljudar. Ja, Men det kan jag, även om du tar in det på lite mer detaljnivå, så tror jag det är därför jag gillar lite långsammare musik. För då får du ändå mera Vorfreude. Att du får liksom väntan mellan tonerna, mellan slagen. Det blir lite mer, så att det inte bara är ett högt, jämnt tempo. Okej, det är som förutsägbart. Det kommer att låta så här. Alla låtar ungefär likadant fast i olika toner. Men när det blir den där variationen, eller som singel och spelar trummor, att man kan känna att nu är jag faktiskt lite efter här. Men på det viktiga slaget så då kommer det rätt. Så att man får den där känslan. Kommer det här och, Jo. Och det är ju lite av en väntan. Ja. Och att man som laborerar med. Det är därför live blir ju levande. Det är inte mekaniskt. Det som är mekaniskt och på metronomen hela tiden blir ju själlöst. Men att med som känsla i improvisationen hitta rätt. Därför gillar jag den där MTV Unplugged när alla är som på
någon form av topp. Alla är i bra form den dagen på något sätt. Ja. Så att då låter det bra. Going Blind med Gene. Den brukar det är jag med prata om. han borde bara sjunga. Det är som hans bästa sånginsats tycker jag. Ever. Annars har han liksom inte någon unik röst. Men den passar honom. Ja, den är ju jättebra. Och det var ju som man totalt missade. Den är ju på andra skivan, Hotter than Hell. Det låter inte så bra, det är konstigt. Det var ingenting man lyssnade på. Sen hörde man den då akustisk. Och det var då den kom till sin rätt. De gjorde någon Och grej. hans röst passar så det för det. Det är som att den är den skulle jättefin. Paul inte kunna Han finna spelar lika bra. bas på den där är ganska skön. Han har en rolig basgång. Fattar du hur han kan spela och sjunga allt tillsammans. Han hade en del kul basgångar där, framförallt i de tidiga åren. Sen föll han väl in lite grann i 80-tals... han spelar inte bas på alla skivor till slut heller, utan han vill ju bli Tom Cruise eller Tom Selleck. Ja, just det, skådis. Ja, men ska vi ta till då? Ja. Du kunde lika rapp. Ska vi tar den här då. Det är War Machine. Vet du vem som skrev War Machine? Alltså, Putin? Ja, nej. Brian Adams. Jaha. Ja. Världens gladaste musiker. Ja, han var ju struggling musician där. Det var ju innan han slog igenom själv. Så han Det visste sökte jag ju inte. och skrev låtar. Och då var det, tror jag, han som var producent där på Kiss-skivan, han hette Michael James Jackson. Han hade lite kopplingar till sådana som skrev låtar. Han tog in Brian Adams och då hade han ju skrivit den där låten. Men Gene hittade ju på någon liten del så han fick vara med som... Men egentligen är Brian Adams som polare till han som har skrivit War Machine. Och han har faktiskt släppt War Machine för, kan det vara 1-2 år sedan, som en låt själv, Brian Adams. Men hur låter den då? Inte. Därför jag brukar nämna Brian Adams just som ett exempel på nästan enda musiker man kan komma på som inte kommer från att vara typ deprimerad och ha svårigheter och överkommer det som att han är som glad. Han verkar tycka det är roligt. Alltså, han har som en lättsam persona på något sätt. Han har många bra låtar alltså. Jag såg precis ett liveframträdande när han sjöng när Tina Turner gick bort. Han hade ju en jättefin duett med henne. Jag minns inte vad den låten hette. Men det var så, då var han så ödmjuk där på scenen. Ja, nu ska jag spela den här låten jag gjorde med Tina Turner. Men ni får ta det lite lugnt. Inte bli så sur. Jag är ju ingen Tina Turner, men jag ska sjunga hennes delar också. Han känns som den här everyday guy, om man ska säga. Liksom, helyllekillen. Ja. Och har alltid gjort det, tycker jag. Nej, när han har skrivit... Det var verkligen bubbla. War Machine. Det känns som att, Nej, det känns... att han bara ska komma på att han ska skriva War Machine. Nej, det känns som att... Jag tror han fick... Det här gjorde ju... Mm. Men det var typ det han gjorde. Mm. Jag har det här... Och då, ja, men jag kan göra någonting på det här. Så han hade låter som någonting och så ville han ha en låt som är lite demon. Och sen sägs att han liksom formar kring det där riffet och så bygger han upp hela låten. Så nu, här har du. Ja, den funkar ju. Ja. Det han säger, Gene, är att du ska inte ha någon vibrato på den där. För det ska vara som en dinosaurie som då. Så du ska inte köra bra. Sådär. Ja. Då måste vi ta något obskyrt här. Du är ju för bra på de här. Ja, du vet ju säkert vad jag kan. Men du får överraska mig. Nej, men vi kan väl ta... Ja, okej, ta den här då. Det lät som du kunde den också. Jo.
You look good, you looked hotter than hell. All dressed in satin. Den tycker jag faktiskt är skön. Det tror jag kan spela för just det där. Vet du, han blev ju väldigt inspirerad av ett band som heter Free när han gjorde den där. Vad hette den låten med Free nu? All Right Now, har du hört den? All Right Now. Baby. Det var lite den som han lyssnade på. Sen gjorde han Har den här. Bra Björn, du kan Jag tycker inte att det är en jättebra låt, men just det där riffet är som att det har någonting. Ja, Och sen ta är- en superobskyr då bara för att se. Den kanske du kan. Den här hörde jag live på Grönan 2018. Den var skitbra. Det här är ju var aldrig någon singel. Den var med på Dynasty tror jag, 79. Vet du vad det är för något? Ja, jag vet vad det är. Nej. Charisma. Men Charisma. Det måste vara enda skidskytten i Sverige som vet att det där är Charisma. Ja, jag tycker det är en bra låt, men jag gillar ju inte refrängen. Det känns ju som... Charisma. Charisma. Ja, men sen är det konstigt. Men versen är bra. Is it my body? Ja, där är det. Jag tycker det är roligt som en rolig låt på något sätt. Ja. Det var häftigt att du kan så mycket om Kiss. Men frågan Jag tror är inte jag kan någon från The Elder faktiskt. inte en låt. Nej. Nej, jag skulle säga att du har inte missat så mycket. Nej, men alltså på riktigt, det är en sån där låt, en skiva som på senare år, den är så många, bara för att den är så konstig och annorlunda så får den ju en liten skara fans. Och de här soloalbumen älskar kan jag inte nästan någon heller från. Jag kanske Ace Frehley eller Frehley. Ace Frehley är faktiskt bra. Den gillar jag. De andra, Paul Stanley är okej också, men de andra är Gene Simmons album är då, det är bara jättekonstigt. Han har ju den här låten han med When you wish. Ja, just det. Och när man hör det, man tänker, vad? För han har ju jättecoolt omslag. Ja. Alltså, dräggar lite blod. Man, yes, nu kommer, tänker man, God of Thunder, War Machine. Vad är det här? Nej, den var en besvikelse. Men jag tänkte vi skulle avrunda då lite grann med den här. Och vad är det här då? Det här är sån här... Det höll ju loppa. tjejerna på med i skolan. Man Ja, gjorde så här och skulle och- man önska sig någonting. En av mina döttrar har gjort det som en loppa Jaha. till mig någon gång. Något långt sommarlov när de hade lite att göra. Och så är det Kiss-frågor i den här då. Mm. Vet du hur det funkar här? Nej. Först tror man säger... De gjorde så här och sen så... jag Du... tror att du ska säga en siffra. Jaha. Inte så hög då. Okej, 3. Så tror man gör så här. 1, 2, 3. Och så ska du välja en färg. Gul. Gul. Nu här på gul så kommer det finnas en fråga. Och jag tar inget ansvar för den här frågan. För det är någon av mina döttrar som har gjort någon gång. Jävlar. Handlar det om Kiss eller vad som helst? Det här är Kiss. Jaha. Okej. Varje Kiss-gubbe är sminkad som en karaktär. Mm. Vem är Paul Stanley? Vad kallas hans karaktär? Starchild. Oh! En poäng. Bra. Ta 3 härifrån. Ska vi se om jag hittar något mer då. Säg en siffra. 2. 1, 2. Jaha. Lila. Jag tar dem mest. Lila är ju Tydliga som Paul färgerna. Stanley-färg. Nu ska vi se. Mhm. Um, Ska de ha År. portionsglas? nej. Men ser du det här? Ja, på håll. År 1978 gjorde Föddes Kiss jag. ja du är bara liten. År 1978 gjorde Kiss en film som fått kalkon och kultstatus. Vad hette filmen? Den såg man aldrig. Ja, just det. Det börjar på The. Jo, då. Så är det en serietidnings... The Phantom Ja. of the Ja. Börjar på P sista. Park. Ja, det var grymt. The Phantom of the Park. Den är typ jättedålig. Ursäkta ni som gillar den där ute, men den är ju inte... Ja, men han skrev är om den i kultig. boken, Paul Stanley. Ah. Och att det var så jävla dålig film, att det syntes. Det var som att, Nej, de tänkte ju... Beatles hade gjort några filmer som fick lite uppmärksamhet där de spelade sig själva. Så de tänkte ju, nu gör vi en. Ja, det går väl bra. Och så de som sålde in det bara, det kommer vara som en blandning mellan Star Wars och Beatles-filmen. Det kommer vara superhjältar. Så det är ju otroligt dåligt. Men lite kul. Ja, det får man göra. Okej, sista frågan då. Säg 3. 1, 2, 3.
Röd. Röd. Jaha. Det var lite för lätt att ta den där. Mhm. Vad är bandnamnet Kiss en förkortning av? Det här är luring. En förkortning av. Jag säger en luring. Ja, precis. Jag tänker att det är ingen det. Ja, det är rätt. Ja. Det är ju ingen förkortning. Det är Men inte Knights in vet du- Satan's Service. vet du att om mitt minne, nu är rätt, man får ju alltid fundera på det, men jag har ett starkt minne av att jag satt och ritade Kiss-gubbar när jag gick mellanstadiet. Och så hade min fantastiska magister Mats Lundqvist, som jag gillar jättemycket, men han var, jag tror han var ganska religiös. Mm. Han hade och det var ju i samband med det här Sivert Öholm på att man var lite emot hårdrock och sånt där. Mm. Så minns jag, han stannade till och tittade i min bok där och tänkte nu ska han gnälla på mig för att jag inte räknar mattetal och ritar. Men då sa han så här, Daniel, vet du vad Kiss står för? Nej, vadå? Och jag ritar Kiss och Knights in Satan's Service. Och så gick han bara. Och jag bara, det låter ju ganska coolt, tyckte jag. Ja. Men han var... Jag gillar Men Mats Wasp jättemycket, då, We Are Satan's men de People, det var tog- också bara hittepå. Det är bara hittepå också. Ja. Ja. Men det låter ju bra. Men fatta hur det var på den tiden. Var liksom oron kring Ja. hårdrock och hur farligt det var. Ja, men det måste så skapa... Satanistiskt och... Men det var ju bara bra. Det är ju bara bra givetvis. Förutom det var väl lite i Tyskland med de här... Ja, de fick ju ändra på att det var okej, det kan köper man man ju. köpa. Ja. Men annars är det ju bara bra reklam. Och framförallt det Wasp med den här getingen, den här We Are Satan's People, det är ju 100 gånger tuffare. Eller? Ja, det tycker jag. De har ju punkter faktiskt mellan bokstäverna, så det skulle kunna vara en förkortning. Ja, men det Björn, vi börjar nå resans slut här. Tack för att du ville komma. Det var jättekul att höra vad mycket du kunde om Kiss. Ja, För att göra det tack för att jag fick svårare vara för med. dig. Ja. Jag tänkte bara, är det någonting du vill pusha, någonting du vill berätta om, någonting som du har på gång? Jag har ju glömt att prata. Jag läste ju den här boken. Jag ska se. Jag vill visa många böcker. Jag tycker vi ska visa din bok också. Den här tycker jag är en underskattad diamant. Hur fan ska vi ha det? Ja, mycket allvar och en del humor och egentligen en dagbok, va? Ja, Ja, det jag var har, fler sådana här på gång. inte just nu. Nej, jag har skrivit 2 med 10 års mellanrum. Så att det, Ja, okej. Det tar så lång tid att få ihop det. ja, eller får tänka på att det måste hända någonting i livet också. Det kommer väl kanske om några år då. Har du något annat på gång? Du pratar... Ja, jag har ju det är min podcast. Färdig fråga, det är ju det senaste. Så Ah. jag kommer med 5 avsnitt, men jag har 3 färdiga som ligger i pipen. Varje måndag kommer ett nytt avsnitt. Vilken tid kommer de ungefär? Jag släppte dem på morgonen. Man vet ju aldrig om det segar med Spotify eller YouTube, så jag brukar släppa dem mitt i natten som ska finnas på måndag morgon. Okej, så är man sugen då kan man börja vecka med färre frågor. Ja, Vad har du för mål och tankar kring den podden? prata med smarta människor. Både du och jag bor i Storuman, men inser att det finns inte så jättemånga man kan prata med hela tiden. Och jag har alltid haft som livsstrategi att umgås med de det som jag tror du menar, som Björn, är bättre. ju det att det är svårt att hitta folk som, om man har ett specialintresse, som du har ju skog, Ja. du har ju idrott, många så här, där du är jätteintresserad, jättenyfiken, brinner för, vill veta allt, vill lära dig mer hela tiden. Och på den nivån är det ju svårt att hitta någon att mötas med. Ja, Och då tror jag det här med podd, för så har det varit för mig, är ju det är farligt roligt. Alltså det kan ju bli nästan lite att man blir besatt. För det är ju så kul att prata med någon som kan möta en på samma nivå. ja, eller liknande. Samtidigt- Eller, ja, eller liknande, eller ha samma passion, om man säger, samma intresse, tycker det är lika roligt att prata om. För om du går och pratar om, du hade ett avsnitt om 3-tåg i hackspett. Mm. Det är ganska svårt att hitta någon kanske som vill prata. Jättelänge om Tåg det. i hackspett heter inte större hackspett. Kan man säga någonting. Eller de kanske, finns inte bara en, alltså det är ju, och då kan man inte prata om det. Och det som är jobbigt om man har ett sånt här specialintresse kan ju vara att man vill ju så gärna prata om det. Så blir man en jobbig Då jävel blir det på... den där jobbiga Ja. som alltid, ska prata om det där fast ingen är intresserad. Så jag tror det är en bra ventil. Ja, men så är det. Och egentligen har jag det i grunden bara för att jag vill bli vis när jag blir stor. Att få prata med någon som kan mer. Jag har alltid umgåtts med någon som är äldre. Det som var en livsstrategi nästan. Att försöka umgås med någon som är bättre. För då är man som mest utveckling själv. Och just med podd har jag kommit på att de som är duktiga på någonting, oavsett om det är en professor eller någon idrottare, så gillar de ju att prata om det de är bra på. Ja.
Så, men om du skulle bli inbjuden till vilken Kiss-podd i världen som vill prata om Kiss, så tackar du ja på en gång. Ja. Och det gör ju författare också. Och det gör forskare. De vill prata om sin forskning om 3-tå i hackspett eller om kottar eller vad det kan vara. Ja. Så det är ett effektivt sätt att få prata med dem. Annars kan man ju ringa och prata med folk. Men att någon ska avsätta en timme bara för att prata med någon i telefon, det ger ju inga ringar på vattnet. Så jag tänker att det är ett bra sätt för mig att fortbilda mig. Och sen kan de som då lyssnar på det, de kommer att lära sig någonting. Nu har du precis börjat med det här. Vad har du för reflektioner? Någonting du tänker att det här måste jag ändra på, eller det här har jag gjort bra, eller det här vill jag göra, eller har du fått några sådana här tankar kring det? I grunden tycker jag att det går egentligen över förväntan. Jag kör det finns ju olika podcastprogram där Riverside med klippning och ljud, det blir ju överraskande bra. Ja. För jag har ju ingen teknisk förmåga överhuvudtaget. Jag är glad att jag kan få till ett snabel på tangentbord. Ungefär så. Alltså det är verkligen så. Men vad enkelt det är att få till det bra. Med lite utrustning, som har bara laptop och hörlurar. Så det blir bra. Oavsett vilken ljudmiljö de har där de sitter. Så det är som en sak. Och sen att få tag i gäster, det var ju som ett tag. Det här blir ju svårt. Men nu är det så att nej. Bara man har lite framförhållning så tror jag inte att det är så svårt egentligen. Men semester, jul, nyår, så det vissa områden under året är ju svårare givetvis. Då får man ha några på lager. Liksom. Och en del vill inte vara med, har jag märkt. Nej, så är det. För det är lite att släppa kontrollen att vara med i en podd. En del gillar att föreläsa eller uppträda själv där de kan styra allting. Men att vara med så här vet man inte vilken fråga, vad kommer att hända. En del gillar inte det. Nej, Men då det är säger inte de deras forum. Nej. Även fast de är offentliga personer. Så någon som har tänkt, det där är med överallt och i tv-program. Men jag frågar, vill du vara med och prata om rymden? Nej, jag kan inte så mycket om rymden egentligen. Nej. Fast det är som en... Ja, det får man ju acceptera. Sen får man ju tänka lite grann på, alltså jag minns när vi började podda för över 10 år sedan. Man kan ju få både ris och ros. Ja. Men det gäller ju liksom, många läser ju inte ens kommentarerna. Så det kommer ju alltid båda sidorna. Jag minns när jag började på den amerikanska Kiss-podden. Han låter väldigt svängelsk, den där killen i långt hår. Kan inte ta in en amerikan liksom. Alltså det blir sånt. Det får man ju inte liksom ta åt sig, utan det är ju bara köta på. Så får man tänka, vad har jag för mål med det här? Vad vill jag få ut av det här? Och tror jag att det här ger något för någon annan? Och är svaret ja på de frågorna, då ska man ju bara köra på. Ja, men jag tänker så att i grunden att inte göra det så kommersiellt, utan tänka att jag vill få ut någonting av det. Om jag får ut någonting av det, då kommer de som är ungefär som jag eller bara lite grann som jag också att få ut någonting av det. De kan ha någon behållning, lära sig någonting och tyckte det här var i alla fall ett intressant samtal. Det var inte bara tomt prat. Och då funkar det. Om det då är 100 eller om det är 1000 eller om det är 10 000 eller 50 000 som tycker att det här är bra. Det är so be it. Ja. Sen är det ju alltid ett bra samtal. Det är ju värt någonting i sig också. Alltså bara man har haft det samtalet, det är ju bara liksom, vad kul det var. Så kan man liksom lägga det till erfarenheterna och kanske ha lärt sig några nya grejer. Ja, och för mig, eftersom jag jobbar som expert. Jag måste bara säga, det var fascinerande. Du verkar ha väldigt mycket kunskaper kring de här olika områdena. 3-tåig hackspett, om man tänker tittarna här ute. Jag menar, hur mycket vet ni om en 3-tåig hackspett? Men du kan ju bolla med den här experten på ganska hög nivå. Det är rätt häftigt att se. Och sen tar ett annat ämne som jag såg ett avsnitt om bloddoping. Jag vet ingenting om, väldigt lite om det. Men där har du också exempel och grejer som du kan bolla på den nivån. Så att det är inte bara att du sitter och liksom intervjuar någon, utan det blir ju som dina pilar där på tröjan där. Det känns ju som att det går åt båda hållen. Jo. Jag tycker det är rätt häftigt. Ja, men i grunden att det bygger på ett intresse. Ja. Och då är det ju rimligt att det blir ett bättre samtal än att jag bara till vem är intressant nu, vem har sagt någonting och är het i media. Det känns inte så populistiskt som många poddar kan vara. För då bjuder du in dem och sen då vet ingenting om det här och så frågar du ChatGPT, ge mig 10 frågor till den här personen och så läser man bara upp dem. Ja. Men då är det ju inget samtal riktigt, utan magin måste ju sitta i följdfrågorna. Ja. Och det är ju där det på något vis sker. Det är där det blir ett samtal. Annars kan det som du kan ha någon stolpe och veta, ska jag börja så och så måste jag kunna komma ur det här på något sätt. Det är väl så, men har man bara det så, det kan bli 25 minuter, det kan bli 45 minuter, det kan bli 1,5 timme. Så länge det känns bra så kör man på det. Pang. Jag tycker det är jättebra avsnitt hittills. Så fortsätt med det där och kanske vi kan få någon till som fastnar för det. Du har ju ganska olika typer av intervjuer. Alltså gästerna är ju kreti och pleti lite grann, även om man kan se vissa samband. Men du tänker så att det kan vara, det är inte liksom
bara ett område. Du kan ta ut svängarna lite grann. Och det, allt som har med idrott att göra, allt som har med skog att göra, natur. Ja, och framtidsfrågor är som jag har ju varit själv, Rymden, typ klimatfrågor. Jo, men det sitter det ihop med känns- framtiden. Att det är allt sånt där med teknisk utveckling, allt sånt där. Men i det skulle ju även kunna vara historiskt. Alltså det är både bakåt och nuet och framtiden. Det sitter som ihop med någon sån där mänsklig utveckling, allt sånt. Ja. Så jag vet, det kanske kunna vara musik också. Jag skulle gärna kunna ha med någon musiker, för jag är intresserad hur man blir bra på det. Det är faktiskt det. Hur fasen tränar en riktigt bå sångare? Hur gör de? Hur mycket tränar de? Ja. Eller här sådär, det är lite grann som sport, va? Är det talang? Eller är det träning? Eller är det en kombination? Förmodligen är det väl någon typ av kombination för det flesta. Men vi har ju tappat en stor sångerska idag, Bonnie Tyler. Och då såg jag ett program om henne. Vi känner ju alla till hennes raspiga röst där. Men det visar sig att hon har ju inte alltid haft den, utan hon var ju en duktig sångerska och genomgick någon typ av operation som gav henne det här raspet. Och då tog det fart liksom. Så ibland kan det vara lite slumpen också som gör att det liksom slår igenom. Och det tror jag är en nyckel i att lyckas. Så det räcker inte med att kunna spela ett instrument eller kunna sjunga rent. Du måste ha någonting mer. Och det är väl det som är. Det finns ingen annan i hela världen som låter som Ozzy Osbourne. Nej. Och det kanske inte finns, du hör direkt när det är Dio som sjunger. Mm. Och ska du ta dem med Kiss så blir det att det är Paul Stanley som sticker ut. Det är inte Gene Simmons i hur det som låter. Du hör nästan ögonblickligen, oavsett om du bara lyssnar lite grann, att det där är Paul Stanley. Ja. I look at you and my blood boils hot. I feel my temperature rise. I want it all, give me what you got. It's hunger in your eyes. I'm getting closer, baby, hear me breathe. You know the way to give me what I need. Just let me look and you'll never leave. Feel my heat, taking you higher. Burn with me, heaven's on fire. Paint the sky with desire. Angel fly, heaven's on fire. I got a fever. Erik Singer sjunger jättebra som trummis. Han kan sjunga jättehögt register. Men han ska ju ändå aldrig bli en frontman. För det är inget unikt med det. Nej. Och då är det som att hitta, och Bonnie Tyler är ju kanske det mest unika man kan hitta. Så här. Ja. Och då, det är där det finns någonting. Det finns ingen som låter som Dolly Parton heller. Det, Nej. Det gäller att slå Ja. igenom bruset och hitta någonting som är lite unikt. Eller som är unikt. Leonard Cohen, ja. Ja, jag lyssnar lite på. Han är ju väldigt bra. Han hade intromusiken till någon serie jag såg, så jag tyckte, vad är det här? Det var ju för att det stack ut. Så då lyssnade jag ett tag på Leonard Cohen. Så därför det är väl egentligen en signal där man får vara hur konstig man vill. Då är det bättre att odla den där konstiga delen så har den en större potential än att bli mainstream och som bara gå in i det man som tror ska vara populärt. För där har det som enorm konkurrens. Så där, ska du sticka ut där, då måste du konkurrera med miljoner. Men är du bara extremt konstig så kanske du är den konstigaste på planeten på något ämne. Och då, där har du din nisch. Fina ord. Och det blir avslutningsorden idag. Men Björn ska få välja outro-låten. En Kiss-låten. Du har valt Danger tidigare. Ja, vad ska jag välja då? Outro? Det måste vara kort då. Nej, men ta bara en låt du gillar. Som du tycker att de ska höra. Ja, men som jag tycker de borde, ni är ju Kiss-fans, då kan ni ju stå ut med det också. Det är en låt som jag egentligen aldrig gillar, men jag hittade en version som jag tänkte, det där är faktiskt imponerande. Och det är från det här, den här alltså Unplugged-spelningen på MTV. Och det är I Still Love You. Oj, oj, oj. Paul Stanleys sång på den, för den är så skör, den är så svår. Den kan falla helt platt som sång om det inte stämmer. Men där är det som, wow, en imponerande insats. Tack Björn. Bra handslag, inte en död fisk. Man ska göra som, vad heter han, Trump. Rock on. Vi hörs, rock on. Hej då. You tell me that you're leaving, and I'm trying to understand.
fight myself believing I could take it like a man. But if you gotta go, then you gotta know that it's killing me. And all the things I never seem to show, I gotta make you see. Girl, it's been so long. Now tell me how could it be that one of us knows two of us don't belong in each other's company? It hurts so much inside you telling me goodbye. You wanna be free, and knowing that you're gonna leave me behind. What's that? I still love you. I love you. Baby, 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 baby. I love you.
You're much too kind. Thank you. This is going to be really cool. I promise you.